Hur långt är det kvar? Alltså, enligt kartan ser det ut att vara någonstans mellan 26 och typ 37 alnar kanske. Och varför är du så osäker? Nej, men om ni kommer fram och kollar här. Så ser ni att här så är kartmarkören böjd. Ja, varför en böjd då? Nej, men man gjorde så förr i tiden när man upptäckte att jorden var rund. Så anpassade man alla skalor och längder och böjde dem. Nej, det är ingen idé att tänka för mycket på det. Nej, det spelar ändå ingen roll. Vi är snart framme till tomten och jag får äntligen träffa honom. Ja, och jag är verkligen så taggad. Hörrni, jag tror att det är typ exakt här där matleveransen är. Jaha, hjälper du mig om det? Fast jag ser ju varken någon mat eller hem. Nej. Hörrni, tänk om det är så att Mathem inte kan leverera hit. Johanna, man får inte säga sådär. Mathem kan leverera vart som helst, när som helst. Men vart är de då? Men vad är det där? Ja, han kommer. Oj, oj, oj. Åh, att jag ens tvivlade. Ja, man måste ha tro. Mathem levererar alltid. Från högsta berg till djupaste hav. Mathem för alla krav. Det är något fel. Något fel? Vad menar du? Mathem gör aldrig några fel. Är det något som saknas eller vadå? Nej, vi har fått en kakburk och en lapp. Vad står det? Här får ni lite gott hembakat fika på köpet. För vi älskar våra kunder. Men oj, vad snällt av dem. Och vi älskar verkligen dem också. Ja, Mathem är fan den bästa mataffären av alla. Jag tror det bästa företaget totalt alltså. Mm. Ja, verkligen. Men jag tycker vi borde äta dem där innan de fryser. Fika paus! Var är du? Jag är här. Oh my god, det måste typ vara så sent. Vad är klockan, Siri? Klockan är... en uppfinning. Den var bra. Jag borde typ posta den. Påminn mig om att lägga ut det skämtet imorgon, Siri. Inlägg i kalendern. Bra. Spela Whale Sounds. Siri, spela Whale Sound så jag kan sova nu. Tack. Och jag är ens här. Och det är ingenting någonstans. Åh, så fan ska jag göra? Då var det här. Rika verkligen så odkomliga av lagen så att de kan skylta sina brott så här uppe. Har ni tänkt på att det är en massa träd här?
Men det är säkert bara för att kamouflera verkstaden. Jo, det är rimligt ju. Men alltså, det finns inga träd på Nordpolen. Det är bara is. Fast det kan ju vara global uppvärmning. Nej, men alltså, det är bara is. Det finns ingen jord under. Det är bara... Oh. Titta, vad är det där? Det är ju topp till verkstaden. Kom, så skyndar vi oss. Men vänta, vad är det här för ruckel? Ja, alltså jag har kommit hela vägen hit för det här. Det är julmagi, det måste det vara. Tomteverkstan, den har liksom, den är gömd bakom en dold fasad. Fast varför skulle man gömma en verkstad? För att man inte vill ha gäster. Och inte vi gäster då? Alltså, jo, men det är inte samma sak. Vi kommer hitta en god anledning, vi ska ju rädda holken. Och ta ett foto för att få vår utmanarexamen. Det också, just det. Ska vi knacka på eller bara gå in? Alltså det är ganska otrevligt att inte knacka, känner jag. Men det är inte olagligt. Nordpolen är internationellt territorium. Det är inte direkt olagligt i Sverige heller. Nej, men hur kommer det sig då att jag blev häktad när jag gick in i Olles hus? Krossade inte du ett fönster och klättrade in? Jo, men jag knackade ju inte. Jag knackar. Hallå? Tomten? Är du hemma? Nej, nu är det min tur. Ja, vi ska... Ska vi... Jag antar det. Ja. Jag tror att det skulle vara mycket större. Det här ser inte ut som en tomteverkstad. Är du säker på att vi har kommit rätt, Emil? Så självklart är vi rätt. Det finns inga andra hus på flera mil. Men vart är alla nissar? Och presenterna? Och var är tomten? Men chilla lite. De har säkert varit hittat. Vi kan ju kolla runt lite. Kolla här! Thank you.
Oj, vad kommer hända härnäst? Det är så spännande. Alltså, vad betyder alltihop? Jag vet inte, varför liksom, vart är tomten och vart är nissarna? Och varför var Magnats logg i hans verkstad? Jag vet inte, Olle, alltså, vad var det dokument han hittade? Var det något sorts uppköp av Tomte AB? Jag vet inte, jag vill bara veta vad som händer härnäst. Kan vi inte se morgondagens avsnitt nu? Du vet att vi inte kan göra det. Jag vet, men vi kan öppna luckan, Vi kan öppna dagens lucka, ja. Här ska vi se. Det är ju det nedanför dokumentet igen. Vad betyder det ens? Jag vet inte, men vet du, jag tror vi absolut kommer få reda på det i morgondagens avsnitt. De kan inte låta mig vänta mig en dag Nej, till. Nej, det kan de inte göra. Ja, så vi väntar tills dess. Hej då. Hej då.